Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag fortsätter vi där vi avslutade sist gång typ. Tror jag det blir va? Ja, vi plockade nog in mässan i garaget och sen gjorde vi inget mer med det. Så nu ska vi då påbörja och skruva ner Mercedesen. Jag tror inte, det var inte mycket till motor. Jag tror denna känns ju till med... Då lätt skruvad. Bort med lådan. Den var liten så att det växellåda. Bort med hjulen. Så. Bort med dig. Den. Nej, så. Bort med den. Så. Så. Ska vi se. Vi. Har vi. Frontsock. Vänta, va? Jag ska bara kolla en sak. Oj. Ja, har vi tur kan vi nog kanske få den givetvis fastfostad som allt annat på den här bilen. Så. Bort med den. Så vi ska börja med att då skruva ner hela bilen idag. Och vi gör väl som vi brukar liksom tänka. Nej. Om jag klickade väl där. Nej, kanske jag inte gjorde. Att vi tar och ska ner bilen. Lackera. Och det är väl typ det vi brukar göra va? Vad tror du? Bort med dig. Så. Så, bort med den. Bort med dig. Bort med hjul. Det känns som det saknas väldigt mycket det som typ ska vara under motorhuven. Som typ luftburk och den biten. Bort med den. Och den. Och nu kan vi ta bort bakaxel. Bort med vi. Eller. Så. Så. Bort. Bort. Och bort. Och bort. Så då. Och sen bort med den. Yes. Så. Får vi hoppas att vi ändå kan typ reparera 90% av det som sitter här i alla fall. Motorn som sitter där, den ska bort. Den har vi ingen användning. För vi ska ju som sagt, som vi brukar, bygga en helt ny motor. Vi ska kanske kolla vad vi kan ha för motor i den här bilen med. Så, där, bra.
Då kan vi bara hissa ni. Alla karossdelar borta. Yes, så. Sen ut med dig. Yes, så. Perfekt. Vad kan vi ha för motor? En is. 2,8 M130. M. I6 M130. I6. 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 M130. Har jag missat den? Nu. I6. IM, I6. Där har vi dem, va? M130. 2,8 liters. Rak sexa. Jajamän, det var rätt faktiskt. Då gör vi så. Perfekt. Nu ska vi ta och rep... Vi gör så här. Vi går till... Åh, oh, jäklar, det var så illa alltså. Jag trodde det inte var så jäkla illa med karossdelarna, men det var det tydligen. Och sen då ska vi köpa nya. Där. Den. Så det. Kan vi montera det på plats då? Och sen ska vi tona fönsterrutan med tanken. Så. Bam. Så. Ask. Jo, där ska vara en sidospegel i alla fall. Va? Går det bara vara en sidospegel på denna? Spännande. Eller? Ja, tydligen. Då kan vi göra så. Vi hämtar denna. Ja, nej. Så. Den. Bam. Och då, där har vi. Där. 100%. Alla. Jajamän. Så. Och sen går vi in här igen. Sen då window 55. Så. Då är det. Jajamän. För nu ser man då in fram igen. Sen ska vi köpa inredning. Vänta. Kan vi ha ett bak? Nej, det ska det inte vara i denna. Yes, då är det bara framsäte och en ratt vi ska ha då. Så ska vi åka med stil eller hur? Ja, vi köper. Vi kör på två sådana då. Vi kör en ratt som vi har med. Vad ska vi köra då? Vi... Vänta. Har inte vi typ... Vänta. Jo. Ratta liggandes. Jag för mig det. Det kan också vara att jag tänker helt fel att det är... Den andra profilen jag har det liggandes på. Jag vet inte. Det är sånt vi märker som sagt. Nu ska vi bara uppgradera allt detta. Och sen ska vi göra ett försök och inte tabba oss som vi gjorde för något avsnitt sen. Och sålde allt som var dåligt. Så nej, det ska vi inte. Vi ska reparera. Innan vi säljer grejer.
8 har vi sett den här i alla fall. Så. Då ska vi se. Nu. Ja, just det. Nej, det är fel. Vi måste sälja inredningar alltså. Då får vi kolla, vad ska vi köra för rat? Vi kör Mercedes rat i stil, tänker jag. Så. Ba-ba-bam. Så. Vi ska... lägga det under... jag vet inte. Kan vi se det? Detta ska säljas i alla fall. Paket. De är nog dåliga, tror jag. Där. Den ska säljas. Den ska med. Ska vi se. Bromsar har vi. Den. Vänta, vad sålde jag precis? Vända. Man. En, två, tre. Fy. Eller en, två, tre. En, två, tre. Fyr. Okej, okay, ja, då stämmer det. Helsike vad skit. Hur mycket skit vi har som är då dåligt. Vänta, vad var det? VHII. Nej. Eller? Jag hittar steering. Om vi söker steering. Tack. Så får vi upp allt som har med. Så. Då. Yes. Det var allt då. Då ska vi skicka denna på lackering. Ska vi se. Vad ska vi köra för lack på denna? Om vi, det finns väl ändå inget. Jo, det fanns det faktiskt. Den ser bäst ut. Om man sen kör... metallik där, nej. Brilliant. Ja, så gör vi. Perfekt. Ja, då passar du ju till med... sätena in. Det var fel. Dit. Och då snälla säg att den har vi liggandes. Den har vi också liggandes. Den har vi också. Batteri har vi inget. Fjus har vi inte. Nej. Ja, det är lite då som saknas batteri. Så vi kan köpa då elektronik. Vi ska ha batteri där. Vi ska ha den. Sen ska vi ha locket till den. En kylare. Hallå? Stopp.
Nu har vi till och med glömt tömma vår inköpslista, ser jag. Så. Sättning. Ja. Aha. Oj. Ah, ja, det blev bra. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera. Prenumerera så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat, så ni får ha så bra släng. Hej då.